Jag har valt att studera utomlands på ren impuls, om jag ska vara ärlig. Eller jag har tänkt på det många gånger, och så fick jag helt enkelt reklam från IBS med en ny utbildning på Nya Zeeland som jag tyckte verkade jätteintressant. Den här conflict resolution som jag tyckte verkade nytänkande och väldigt... Ja, den funkar i alla jobb, vad man än väljer och göra sen. Så kändes det. Alla som jag lärde känna, framförallt på AUT, på universitetet i Auckland. Fantastisk personal som jobbar där och väldigt mycket internationella studenter. Så man lärde känna inte bara folk från Nya Zeeland utan från Tyskland, Mexiko, från överallt. Och den här personalen då som jobbar, ja, jag kan inte tala nog gott om dem, för de har hjälpt mig med allt. De finns alltid där, både som vän och som stöd i vad man kan behöva med studier, med visum, med allt. Så det skulle jag säga, det är en bästa upplevelsen i själva universitetet. Så åk med ett öppet sinne. Jag hade själv inga... Jag visste ingenting om Nya Zeeland. Jag hade ju läst på om utbildningen, men jag visste inte mycket om conflict resolution i sig. Jag hade inga höga förväntningar och blev bara glatt överraskad när jag kom dit. Det har nog givit mig ganska mycket. Dels att jag planerar att åka tillbaka till Nya Zeeland. Att det är ett land som jag hittat där. Det är som ett hem, fast inte hemma. Så. Och jag tycker också det har gett mig väldigt mycket, alltså själva conflict resolution har ju gett mig väldigt mycket insikt. Både om man tänker konfliktlösning på ett litet plan, på arbetsplats eller person till person. Men också på en samhällsnivå om konflikter i världen. Väldigt hög kvalitet. Föreläsarna som jag har haft har varit väldigt uppdaterade. De vet verkligen vad det är de pratar om och väldigt engagerade i. De vill verkligen att man ska lyckas. Och sen har man ju haft olika föreläsare eller olika lärare i varje kurs som man har läst. Det har fungerat bra. Jag har ju haft en kontaktperson som jag har hört med ofta. Och jag har alltid också känt att jag kan höra av mig till IBS, vad det än skulle vara. Och de har ju också haft kontakt med en kontaktperson på universitetet. Jag har rest med STS när jag var yngre. Två gånger faktiskt. Och det har funkat väldigt, väldigt bra. Och genom det så har det väl lett mig in på IBS. Lite så. Och sen så vet jag att jag har varit på någon mässa med IBS och hittat dem och tyckte att det känns som ett trovärdigt företag, ett tryggt val.